Vi lever i en tid av krig i vårt omedelbara närhet. Kärnvapenhot, en upprustningsspiral där också Sverige ska gå med i NATO. En hårdnande retorik här hemma också vad gäller till exempel brott och straff. Och i det här panelsamtalet så ska vi fokusera på hur kyrkorna agerar och navigerar i den här delvis förändrade verkligheten. För fred är ju kyrkornas budskap. Men hur blir det när frågorna ställs på sin spets av samtida politiska utmaningar? Välkomna till ett viktigt samtal. Jag heter Kristina Hellqvist. Jag är projektmedarbetare på Kristna Fredsrörelsen som ordnar det här panelsamtalet tillsammans med Sigtuna stiftelsen. Och vi har en väldigt spännande panel här på plats för att prata om detta tillsammans. Mikael Hjelm, du är ju prefekt för avdelningen för östkyrkliga studier vid Enskilda högskolan i Bromma och också rektor för Sankt Ignatius stiftelse. Och då kanske inte alla vet. Kan du säga något jättekort? Vad är stiftelsen Sankt Ignatius? Stiftelsen Sankt Ignatius grundades 2012 för att stärka de ortodoxa kyrkornas bildning och inbördes samverkan. Och tanken från början var att kyrkorna skulle bära det ekonomiska ansvaret. Men sen har det hänt massa internationella förvecklingar. Och det sista är naturligtvis kriget i Ukraina. Då stiftelsen fattade beslut om att inte längre ta emot pengar från kyrkorna. Så att nu är vårt hopp på staten helt enkelt. Det är vårt nya hopp helt enkelt. Och det är ju bra. Jag hoppas att statens framtida roll ska vara på skydda mångfalden. Och inte enbart nationen. Det är min förhoppning just nu. Var det pan-ortodoxt? Ja, vi är en av få existerande institutioner som har klarat den här perioden från 2014 tills idag. De flesta har kollapsat. Vi är störst i västvärlden. 600 studerande, så det är störst faktiskt. Men det är fortfarande en liten institution. Och vi är då politiskt och religiöst obundna. Det är en konsekvens av de här politiska utvecklingarna. Men kyrkorna stöder, och själva stöder oss att vi ska vara obundna. De inser själva att de är en risk för oss som är en hjälp. Spännande, tack. Sen har vi Malva Rosenfeldt i din sida här. Du är agera-volontär i Svenska kyrkan. Du har också jobbat som församlingsassistent vid församling. Du vet upp det ut en diktsamling. Och, ja, många strängar på din lyra. Nu är du psykologistudent i Uppsala. Men om du vill säga bara väldigt kort, för alla kanske inte vet, vad är en agera-volontär? Agera-volontärerna är ett samarbete mellan Svenska kyrkan och Svenska kyrkans unga. Så det är alltså unga människor mellan 16 och 30 som brinner för de här rättvisefrågorna och fredsfrågan. Vad säger du? Kul. Spännande. Välkommen. Och sen har vi Karin Biborn. Du är biträdande kyrkoledare i Ekumeniakyrkan och tidigare också varit generalsekreterare för Sveriges kristna råd. Och du är också sedan länge medlem i Kristna Fredsrörelsen. Hur kommer det sig? Jag tror att det kommer så att jag är en gång i tiden var en ung människa och uppvuxen i baptistsamfundet och baptisternas ungdomsförbund. Det var fullständigt självklart att fredsfrågor var en viktig sak. Så det är en ohejdad vana helt enkelt. Och nu också en brinnande längtan att fredsfrågorna ska kliva fram i mina egna sammanhang. Tack. Och bredvid mig här Pascal Andreasson. Du är pingstpastor i Västergötland. Ulricehamn någonstans. Utanför Mullsjö. Utanför Mullsjö. Och du är också förlagschef för Evangelieförlag. Du är också idéhistoriker, författare. Evangelieförlag, vad har ni för nisch som förlag? Ja, men det är ett litet nischförlag med dels pentekostal pingstlitteratur, men jag har också en tråd med anabaptistiska böcker och gett ut några stycken, för jag tycker att vi i Sverige måste känna till den anabaptistiska traditionen, inte minst med fredsfrågan och det fredsengagemang som fanns i den rörelsen. Spännande. Varmt välkomna alla fyra och välkomna alla som lyssnar här i rummet och på sändningar.
Men vi får väl ändå börja det här samtalet den 24 februari i år och Rysslands fullskaliga invasion av Ukraina som gav oss en ny säkerhetspolitisk situation i Europa. Och vi kan ju säga förstås att kriget började långt tidigare med annekteringen av Krim och att vi borde ha sett det här komma och att det fanns tecken mycket tidigare. Men ändå så tror jag att det var en chock för många av oss att det här ändå hände och den eskalation av ett krig så nära oss. Och kyrkorna har ju tagit avstånd från Rysslands invasion, till exempel en debattartikel i Expressen i påskas från presidiet i Sveriges kristna råd. Men kanske inte märkt så mycket i debatten i övrigt kring militarism, upprustning, NATO, vapenexport. Svenska kyrkan har också sagt att man inte kommer uttala sig angående NATO-medlemskap eftersom det ligger utanför kyrkans ansvars- och kompetensområde. Och Karin, du har nyligen uttryckt eller skrivit så här i en artikel på Ekumenikyrkans hemsida. När jag reflekterar över kyrkans röst i debatten så går det att konstatera att den är ganska försiktig. Trots att de flesta av oss tänker att fred är en viktig och grundläggande del i den kristna tron. Men när det blir så konkret som medlemskap i NATO och export av krigsmateriel, då är kristenheten som samlad rörelse betydligt tystare än för några decennier sedan. Är det för att vi inte har åsikter? Ser vi det inte som vår fråga? Vi kanske tycker väldigt olika. Eller är vi rädda för att uttala oss politiskt? Du ställer ju flera bra frågor här. Och nu lämnar jag de här frågorna till dig. Vad tänker du själv? Vad har du själv för svar på dina frågor? Ja, om jag hade svar skulle jag ställa frågorna. Men det är märkbart. Jag är uppvuxen i en tid och en kultur där stoppa vapenexport var ständigt återkommande på konferenser och sammanhang att man skulle göra uttalanden. Idag pratar vi inte om det. Jag lyssnade på nyheterna på vägen hit. Då fick man höra liksom en intervju med en ukrainsk soldat som använde Carl Gustav i kriget mot Ryssland och det liksom bara rapporteras om det sådär. Och kyrkorna är bara tysta. Vi vet att det händer liksom. NATO, det är inte ens en fråga på dagordningen hur vi ställer oss mot ett medlemskap i NATO, utan det bara är så det blir nu. Kärnvapen som senast 2018 min egen kyrkostyrelse uttalar då att vi vill verka för att skapa en kärnvapenfri värld. Det pratas inte om det heller. Inte kärnvapen heller, så att säga. Eller vad heter kärnkraft. Så det har tystnat och jag vet inte varför det har det. Men jag funderar över en sån sak som att vi hade Sveriges kristna ungdomsråd, SKU, som handhade den vapenfria tjänsten under många år. Det gjorde att man kanske hade lättare att reflektera över det här med militärt våld eller militär utbildning. Och det var en fråga i ungdomskretsar i kyrkan och sådär. Idag är det inte så. Hur påverkar det oss? Jag har 1000 frågor. Jag mår inte bra av att det är så här. Att vi inte ens pratar om det. Vi behöver inte tycka lika. Men vi pratar inte ens om det. Vi tar inte upp frågan. Vi bara låter det ske vid sidan om NATO, vapenexport. Och utan att reagera. Det mår jag dåligt av. I bästa fall kan vi kickstarta det här samtalet mer här. Ja. Jag tror vi behöver det. Jag tänkte också på den här debattartikeln i Expressen som var väldigt välkommen liksom så att den kom. Men den är ju också ganska försiktig. Det står att Rysslands anfallskrig mot Ukraina kan inte rättfärdigas. Aldrig ska anfallskrig välsignas av en kyrka. Och frågan som infinner sig i alla fall för mig blir ju då, kan man välsigna andra krig då än anfallskrig? Och vad är det som gör att man vill göra just den betoningen? Och jag tänker Pascal, du har ju skrivit och predikat mycket om Jesus icke-våldsbudskap och kyrkans uppdrag. Och vad tänker du kring den här frågan? Det välsignade kriget eller hur har vi hamnat här?
Det är väl det förbannade kriget. Ja. Nej, alltså, från mitt håll så är det ju så att till skillnad från till exempel Ekumeniakyrkan och baptisterna, så pingströrelsen bearbetade väldigt lite den här frågan. Och jag tror att Karin har rätt här, att det fanns en dialog som pågick när jag har ju gjort vapenfri tjänst. Och någonstans när alla unga män skulle diskutera om de skulle göra vapenfri tjänst eller inte, så fanns det någon sån grunddialog där, tror jag, som försvann med att värnplikten lades ner, den allmänna värnplikten 2009. Och när den återuppstod så det har varit tyst väldigt länge. Så det är en dimension utav de sakerna. Nej, men kriget är ju en förbannelse. Och vi har ju missat en stor chans under fredstid att verka ännu mer för freden. Det fanns ju ögonblick för oss här under många år när vi hade kunnat avancera ett fredstänkande. Men vi har missat den möjligheten. Och nu står vi liksom inför att vi dränks utav allt möjligt. Media är ju oreflekterad. Alltså, jag blir också väldigt upprörd. Man tycker det är bara normalt att intervjua soldater och normalt att berätta om vapenindustrin och normalt. Och det finns alldeles för lite ifrågasättande. Mm. Ja, precis. Och där tänker jag, vi pratade lite innan, du sa också hur den pingstkarismatiska rörelsen har gått från att ursprungligen vara väldigt pacifistisk och ha det väldigt starkt på sin agenda, till att idag på många platser i världen också har gjort en, kanske en oreflekterad, sa du, tror jag, förflyttning mot att försvara, ja, rätten att bära vapen eller militarism, nationalism och sådär. Vad tänker du att det beror på? Är det liksom, blir kyrkan bara en spegel av den här allmänna samhällsutvecklingen, eller vad? Ja, hur ska vi förstå det? Nej, men om jag får ta någon minut då, och bara därför att du rör ju så stora sammanhang, så vi har ju en global rörelse, och när vi talar om en del utav den är naturligtvis vad som hänt i USA. Och ett, alltså pingströrelsen har egentligen flera startpunkter, och den pingstkarismatiska rörelsen är en väldigt bred rörelse. Men en viktig startpunkt, ett viktigt narrativ, är det som kallas för Azusa Street. 1906 startas en väckelse i Los Angeles i USA. Och i USA så är pingstvännerna, när den startas där, så är de fram till första världskriget i grunden pacifister. Och det står i deras dokument. Jag har en bok med mig här, där J. Bevan, han har gjort en undersökning. Det finns 29 samfund som uttrycker pacifism, 29 pingstsamfund i USA före 1917 som uttrycker pacifistiskt ställningstagande. Och man har väldigt mycket inflytande utav kväkare, utav menoniter, utav den rörelsen in i den pingströrelsen. Den största pingströrelsen idag i världen är Assemblies of God, med bas i USA. Och Assemblies of God har sakta då flyttat efter och i samband med första världskriget eller mer mellan krigstiden. Särskilt vid andra världskriget, sen Vietnamkrig, som har förflyttat sig till att man idag i sina stadgar tagit bort detta och istället statuerar att pingströrelsen, Assemblies of God, är lojal med sin regering. Och det blir alltså en förflyttning till patriotism, det blir en förflyttning till nationalism, det blir en förflyttning till alla de sakerna. Men när man talar om det vill jag bara spegla då, det är precis som Karin inne på, i Sverige har vi haft en annan rörelse. Vi har haft frikyrkorörelse före pingströrelsen, i synnerhet baptister, och ännu mer kanske fribaptister, som 1872 när det startade, de var egentligen pacifister allesammans. De är väldigt präglade av kväkarrörelsen och fredskyrka. Och satt i fängelse under åratal. När Sverige gick ut i ett allmän värnpliktssystem så satt de åratal i fängelse. Och var med och var en motkraft. Men det var ett enormt lidande. Så från den strömmen av baptistisk och även missionsförbundet från början. Om du tar P.P. Wallenström var pacifist från början. Så ändrade han ställning. Och vi har en del ledare. Levit Petrus i pingströrelsen, som var dess främsta ledare, var fosterlandsvän. Vilket gör att han, så tolkar jag det, han och några andra har stoppat, så att säga, en större dialog i pingströrelsen. Men jag skriver en avhandling, eller en kandidatuppsats, och skriver om pingströrelsen som en tyst pacifistisk folkrörelse. Mm. Därför att pingstvännerna i leden gjorde vapenfri tjänst. Vi hade en väldigt stor övertygelse om det. Men det diskuterades inte på plattformar, det gavs inte ut böcker, det fördes inte teologiska samtal om det. Så jag vill bara peka på att nu har jag tagit USA och Sverige, och det är väl där vi kanske är mest i. Men det är klart att när vi talar om de här frågorna så rör sig det
väldigt olika i olika delar av världen på olika sätt. Mm. Nej, men det är jätteintressant. Mikael Benholm har skrivit om det också, just det här är intressant att pingströrelsens ledare inte uppmuntrade till vapenfri tjänst eller så, men pingströrelsen gjorde det väldigt mycket. Men jag vill ändå se så här, för vi är ju en global värld och vi påverkas mycket av det här som tror jag gör ont i många av oss, som då delvis finns inom Assemblies of God och så, och inom en del andra pingstinspirerade eller så rörelser som är liksom det här försvaret av rätten att bära vapen och patriotismen. Hur ska vi förstå att så stora delar av den här pingströrelsen har hamnat där? Även om inte alls det är liksom hela bilden, så är det ändå, tror jag, medialt, folk som inte känner till kyrkan eller så närmare, så är det vi har och ser. Liksom att vara 100% pro-gun och 100% pro-life och Trump. Hur ska vi förstå det? Nej, men det ena är ju att vi sneglar ju på USA. Och den stora, så att säga, megafon som Amerika är med allt vad den är. Och då får man en sån bild och du har den förskjutningen. Från svenskt håll då, därför att det intressanta just med Sverige och Skandinavien är att pingströrelserna här har varit otroligt framgångsrika i mission. Mm. Det vill säga att vi har rörelser i världen som är startade från svenska, norska och finska, framförallt pingströrelser. Så vårt inflytande är oproportionerligt stort in i pingströrelsen. Men eftersom vi då inte har en reflekterad pacifistisk teologi, det har varit en icke-fråga, så finns det inte med in där heller. Så det blir en sorts, nu gör jag en väldigt generell och övergripande analys, men det finns en stor global tystnad i pingströrelsen. Där om vi igen går tillbaka till den gamla varianten, så var det ju en samvetsfråga om man överlämnade till individen att brottas med det, men det fanns ett levande samtal om det, och det gör det inte i alla länder. Mm. Och då har du inte en reflekterad tanke om detta. Mm. Så det är en komplex verklighet, men många pingströrelser har ju startat i länder eller liksom, och så blir det då att de har startat i det perifera, för det är en ganska liten rörelse vid sidan om och så. Mm. Och där har man nog inte haft tid att jobba med den typen av frågor. Så att Ja, men det är intressant. Många svar där. Det här vikten av kanske så här teologisk grund också, våra, hade man teologiskt grundat kanske tydligare pacifismen från början, kanske den hade kunnat bli starkare. Men det är intressant. Malva, om jag vänder mig till dig som ung person, aktiv i Svenska kyrkan, du har jobbat i församling, du har också varit internationell representant på möten och sådär. Vad tänker du kring Svenska kyrkan och fredsfrågorna? Får de tillräckligt med plats? Vad skulle du vilja se mer? Jag tänker att det finns väldigt, väldigt mycket att svara på det, men framförallt tycker jag det är en oerhört viktig fråga som skulle behöva lyftas väldigt mycket mer. Dels att man skulle kunna prioritera den med fler personer som jobbar med frågan, som är anställda och jobbar med både fredsfrågan men också icke-våld och hur man kan nå Sveriges befolkning. Hur engagerar vi fler? För jag tänker att det är så många som brinner för de här frågorna men kanske inte riktigt vet vad de ska göra sin röst här, att nå dem. Så. Sen framförallt tänker jag också att man skulle kunna ha ännu fler utbildningar inom det här. Nå ungdomarna. Det finns väldigt många i min generation som jag tror skulle vara villiga att liksom steppa upp och vara en del av den här förändringen. Mm. Och jag tror att når man dem och ser de resurserna som finns, så kan man ju också skapa en helt annan förändring. Mm. Ja, men du pratar både liksom om det här, vad som behövs centralt eller vad ska säga med resurser, men också hur församlingar och församlingssammanhang och kan bli myllor för fred och icke-våldsarbete. Mm. Spännande. Vi kommer tillbaka till det och också de internationella sammanhang jag har varit i kring de här frågorna. Men vi får Mikael. När vi pratade innan om den här panelen så sa du att nu är kanske inte frågan hur kyrkorna ska jobba för fred, utan nu kanske är frågan hur kyrkorna i alla fall inte ska jobba för krig. Och du, för det är det som du ser den rysk-ortodoxa kyrkan göra nu i konflikten och i kriget i Ukraina. Hur skulle du beskriva den rysk-ortodoxa kyrkans roll i det här kriget?
Alltså redan 1999 när jag jobbade på Sveriges kristna råd så fick jag möta en ryssofobi som finns utbredd i västvärlden och i Sverige också. Den är en stor bidragande orsak i kriget. Alltså en mentalitet som utmanar Ryssland som skyldiga till en lång rad saker. Och då försvarar jag Rysslands intressen. En diskussion handlar om att Frälsningsarmén då inte fick klart i Ryssland för att förklara liksom, hon kommer med militärkläder till människor som inte vet vad det är och vill kulturkrock helt enkelt. De är inte kända på samma sätt. Idag är jag på andra sidan. Jag tror inte att folk förstår vilken fara Ryssland utgör just nu, med den ledning som nu finns. Folk tror i sitt naiva drag att ryska ortodoxkyrkan har någon slags collateral damage. Den nuvarande patriarken och den ledning som finns i ryska ortodoxkyrkan driver kriget. Det är inte bara frågan om att de så att säga är rädda för en kollision med Putin, de driver kriget. Det är inte med ortodox teologi utan det gör med nationalism. Förlorar identitet, förlorar storhet och så vidare. Och jag är väldigt besviken på kyrkornas världens agerande. Den flathet man visat mot ryska ortodoxkyrkan är katastrofal i mina ögon. I mina ögon så har KV i princip förlorat sin existensberättigande. Så långt jag rör det går idag. Det finns ingen annan har en organisation som helt håller spelar med i det här spelet. Alltså det är fruktansvärt som jag ser. Sen krig i sig är meningslöst. Men det är oftast en del av en större meningslöshet. Vilket gör också att man måste förstå enorma krafter som finns i Ryssland. Alltså den känslan av förlorat sin identitet, sin nation. Den känslan av meningslöshet kallas på bland sociologer för anomi. Då, alltså att unga människor känner att de inte har något hopp om framtiden och så vidare. Det gör att hela ryska samhället är i en situation där ett krig är ett uttryck för den här meningslösheten. Och den kan man inte vända på en gång. Och även om jag stödjer liksom kyrkans icke-våldsarbete och så vidare, men i det här läget, det finns inte så många alternativ för Ukraina att försöka försvara sig. I det här läget så är deras enda möjlighet att existera på rimliga grunder, det är att försvara sig. Att säga till Ukraina till exempel, som jag fick höra en delegation från Ukraina som var kyrkans världsråd, fick höra liksom att de skulle inta en icke-våldslinje i det här läget. Alltså. Och fick en hetsk diskussion mot sig. Alltså. För dem var det jättekränkande. Alltså. För dem handlar det om alltså att deras nära anhöriga dör. Kriget är meningslöst. Den har ingen mening. Alltså. Men däremot, det som händer nu i Ukraina, alltså, det är en effekt av meningslöshet som är så allomfattande att det går inte att prata enkelt om den här frågan. Det är en väldigt komplex fråga i Ukraina. Jo, men det är det verkligen. Men jag tänker så att vi kan återkomma till det här om ja, militärt försvar och så. Men om vi bara stannar lite i det här med rysk ortodoxa kyrkan. För att det är ju ändå väldigt sorgligt och anmärkningsvärt att en kyrka så tydligt, en så stor kyrka, alltså det är ju världens största ortodoxa kyrka, och en sån så teologiskt ändå skolad lång så där, ledning som, och patriark som vi får utgå från lever i någon slags gudsrelation eller någon slags ja, teologisk tradition som också som inte alls pekar mot krig, hur man kan liksom hamna i att så tydligt inte bara acceptera utan vara någon slags ideologisk motor i det här kriget. Jag tycker ändå det är väldigt svårt att förstå. Alltså det går tillbaka, långt tillbaka i tiden. För er som gillar filosofi, absolut upplysningens tid. Alltså det var monarker som såg sig själva som beskyddare av folket. Och om man tänker sig att man ska förena teori och praktik så måste man liksom tänka själv om jag har en perfekt teori så bjuder jag in er och samtalar den teorin. Det kommer ju bli en kompromiss i slutet. Absolut upplysning gick ut på helt enkelt, för att undvika kompromissen så måste man ha en absolut auktoritet. Och det här förmedlades i Ryssland då, genom Peter den store, Katarina den store, och fortsatte ända fram till 1881 i samband med att statensystemet i Ryssland upphörde då. Men det sen gick vidare i kommunismen. Proletariatets diktatur bygger på exakt samma idé. Du måste ha en auktoritet som beskyddar folket så att säga. Annars blir det en kompromiss. Demokrati är inte det bästa, utan en upplyst monark är det bästa. En upplyst politbyrå är det bästa. Och den här tanken har gått in i kyrkan också. Så tanken om att patriark Kirill är faktiskt beskyddare för folket liksom, som inte förstår sitt eget bästa.
Det är den som driver Ryska ortodoxkyrkan idag, kring det här kriget. Samma idéer som alltså, en fullständig förening av teori och praktik. En viktig del i en demokratisk samhälle är idén faktiskt att du måste kompromissa. Det finns ingen perfekt teori, utan det krävs en kompromiss. Den finns inte i Ryssland. Och Kirill ser sig som i slutändan kristenhetens försvarare i det här kriget, eller? Ja, alltså han försvarar den här goda världen i sin egen bubbla, kan man säga. Tilltron till helt enkelt att för folkets bästa så måste jag stå kvar vid min linje. Föreningen, enheten mellan vitryssar, ukrainer och ryssar som de kallar för ros, ett folkros. Om de splittras, då kommer de alla lida. Så kriget blir nödvändigt ont för att förena det här ryska folket, rosfolket, om man ska översätta på svenska. Och det driver Ryska kyrkan att göra detta, patriarkiet personligen. Och detta är jättefarligt. Alltså. Det här, vi pratar inte om någon form av ideologi som man kan föra ett samtal om. Alltså. Utan vi pratar om en meningslöshet som får ideologiska former. Pascal, i tidningen Dagen skrev du förra hösten att pacifism är den enda möjliga hållningen för en Jesus-lärjunge. Och då funderar jag lite på om Rysslands invasion på något sätt har förändrat den här övertygelsen. Du hör vad Mikael säger om hur provocerande det kan bli att liksom prata om att ni borde försvara er icke-våldsligt istället. Eller, vad tänker du? Mycket. Det är ju många. Alltså det här är väldigt komplext. Man kan inte göra detta till en platt sak. Men ett sätt och vad jag syftar på där, det är att när Jesus sitter och talar med sina lärjungar i Matteus 24, så säger han att liksom han sänder ut dem. Och när han gör det så säger han att det kommer bli krig och krigslarm och annat. Och då säger han inte till lärjungarna att ni ska beväpna er, ni ska mobilisera er, ni ska skapa. Utan han sänder ju ut dem som får mot vargar. Så det här har inte då med nationen och nationalstaten och det perspektivet, utan jag går mer på individen som är troende. Det individetiska. Att jag ser ingen annan väg för en kristen än att följa sin herre och mästare i det som han säger och det han gör. Och jag, det här är ju många delar, men jag ser inte att kyrkan är urkyrkan. Jag ser inte att fram till 300-talet så finns det ingen kyrka som mobiliserar med våld, som mobiliserar med vapen, inga lärjungar, ingen kristna. Det finns inga krig motiverat med någon form av kristen nationalism eller kristen ideologi. Så jag landar i att för en kristen är det är bara möjligt att vara pacifist. Igår fick vi lyssna till Marika Lagerkrans här på Sikterna stiftelsen, som också påminner oss om ur historien hur vi har kunnat använda, hur olika krafter har kunnat använda icke-våld också i svåra situationer. Och samtidigt så är det ju ofta så att vi behöver agera långt tidigare än när det här fullskaliga kriget står där. Och att det är väldigt komplexa, det är svårt att navigera i det här. Men vi ska också öppna lite, tänk, fredsfråga är ju, nu är det ju det här kriget i våra närhet, väldigt liksom närvarande, upprustningen och så. Och samtidigt i Saltaren skrivs ju om att freden och rättvisan omfamnar varandra och att vi behöver också de andra perspektiven för att bygga fred kring mänskliga rättigheter, kring miljö och klimat och så. Malva, du är med i ett projekt från Lutherska världsförbundet som heter Peace Messenger, fredsbudbärare. Kan du säga något om vad det handlar om och vad försöker ni uppnå i det projektet? Ja, det är unga, det är Lutherska världsförbundet som har det här. Och det kallas som sagt för Peace Messenger Program. Och det har genomförts 3 år nu med uppehåll i pandemin. Och jag var med nu i våras på det. Och det handlar om att någonstans rusta med både kunskap men också hopp och förändringsvilja. Vi var 18 ungdomar, eller unga vuxna, från olika delar av världen som var där på plats i Schweiz i våras. Och då handlar det om att, men hur ska vi förstå fred, men också hur förstår vi konflikter, krig? Hur kan vi hantera de här konflikterna som uppstår? I vilka skeden av konflikterna kan man gå in? Hur använder vi icke-våld? Otroligt mycket
kring de här olika frågorna. Så, och det är ju, som jag varit inne på, så är det ju väldigt, väldigt komplext. Men förhoppningen med det här programmet är ju att sen ska vi kommer ju från så olika kontexter. Så alla de här 18 personerna kommer liksom från helt olika länder och har en helt, men har en egen bakgrund i den verklighet de kommer från. Vi hade med på tjejer från Ukraina bland annat. Och det blir ju så tydligt när man samlar så många olika människor att vi alla tror på samma sak. Så hur olika bakgrund vi än har så vill vi mot samma mål. Och det är ju den här freden, både lokalt i liksom församlingar men också i Sverige och andra länder och sen internationellt. Och hur vi tillsammans kan jobba för att stärka relationer, stärka samarbeten och bygga broar mellan. För att någonstans så är det ju det vi vill. Vi vill ju tillsammans jobba för förändring. Så det tycker jag är så oerhört viktigt. Och det här programmet handlar ju om att vi möts tillsammans, vi får ett nätverk och sen så tar vi med den kunskapen vi har fått hem till vår kontext. Så nu under hösten så kommer vi alla genomföra ett varsitt fredsprojekt. Och så får man skapa det utifrån den kontext man kommer ifrån och utifrån de behov man ser. Så jag åker runt och föreläser i Sverige om de här frågorna. Fredsfrågorna, men också i och med att det är så nära kopplat till mänskliga rättigheter. Så båda dem. Och hur vi tillsammans kan skapa förändring och vara det ljuset vi vill se i världen. Det är det jag tror på. Mm. Ja, jättespännande att se vad det kan leda till, olika frön som gro. Jag tänker, du lyfter relationer också. Jag vet, Mikael, du sa att det var liksom inte en slump att det här kriget började efter pandemin. Vi har liksom, våra relationer har skurits av på olika sätt, inte minst. Många ledare som har varit, Putin, varit väldigt isolerad under den här pandemin och kanske ännu mer liksom avskärmats från den här verklighetsförankringen som relationer, olika typer av relationer ändå ger oss. Så det är väl det vi behöver göra på olika sätt också, bygga tillbaka dem. Men jag tänker också det här, vi är inne på det här med vad man kan göra i en församling och sen samtidigt det här med systemnivån, hur kan vi utmana, hur kan vi förändra att vi går in i en upprustningsspiral eller att politisk tro på militära lösningar och sådär. Och jag vet att du pratar, Pascal, om att pingströrelsen ofta har varit i det här med det mer lokala fredsarbetet, så att vara våld i hemmet och medla mellan två familjer kanske, eller i ett lokalt sammanhang i församlingen. Men att det finns en längtan kanske att gå mot mer systemkritik också, eller det kanske, eftersom rörelsen också har blivit så stor, att det inte längre är det här, vi är en liten minoritet som här tar hand om vissa saker som berör våra egna medlemmar. När man pratar om, i Kristna Fredsrörelsen pratar vi ju mycket om teori kring fredsbyggande och så. Och det är ju väldigt just det här att det här arbetet, gräsrotsarbetet och människa till människa, det är väldigt viktigt. Men ska vi ha en effekt så måste vi också kunna föra de erfarenheterna vidare till någon systemkritisk nivå och försöka påverka lagstiftning kanske eller politik på olika sätt. Vi är väldigt inspirerade av vår systerorganisation i Colombia, Justa Paz, som jobbar mennonitiskt, som jobbar mycket med både och, så att säga, och försöka länka. Vad tror du? Tror du att pingströrelsen kommer hamna mer i den typen? Ta kraft här att gå in i en mer systemkritisk också arbete? Ja, men det tror jag. Mm. Och jag ser liksom frön av detta på olika sätt i världen. Alltså det är ju precis så. Pingströrelsen har varit väldigt perifer, den kommer ifrån, de var förkastad och dumförklarad och långt vid sidan om. Och det gör att man har liksom inte haft närhet till system på det sättet, eller se övergripande. Det beräknas ju nu att idag så är ju den pingskarismatiska rörelsen ungefär på 600 miljoner människor. Och beräknas, om den växer, så är det att 2050 vara runt 1 miljard. Och i de ögonblicken så kan ju inte pingströrelsen vara i den gamla mentaliteten utav att vi är vid sidan om och det här får någon annan sköta. Utan plötsligt så vissa länder så är vi ju 10-20% utav befolkningarna. Mm. Och det gör att vi måste börja titta på de här frågorna också ur ett sådant perspektiv. Men jag tror det är väldigt viktigt att komma underifrån. Jag tänker här att vi har exempel, till exempel i Kenya, där
pingstpastorer då har skapat olika typer av fredsinitiativ i konfliktområden. Där man skapar system för där man ser spänningar. Och så kan man mobilisera personer, fredsambassadörer, som i sin tur kontaktar då politiker eller myndigheter. Och så går man in och avväpnar, alltså desarmerar den spänningen och jobbar med det. I Nigeria så finns det en pingstpastor som utbildat faktiskt tusentals fredsambassadörer och jobbar med inte dialog då, mellan muslimer och kristna. Och det är ett område i staden Jos, alltså i området Boko Haram och sådana här saker. Och det finns många sådana exempel. Tydliga som alla vet om, det är Dennis Mukwege som fick Nobels fredspris och som driver en väldigt aktiv fredskampanj utifrån då rättvisefrågor eller utifrån från könsstympning och krigsvåld och sådana här saker. Och vi börjar se att fler och fler internationellt tar de här frågorna. Men, för att återknyta till samtalet tidigare, det kommer ju inte från USA. Mm. Mm. Utan det är alltså i andra delar av världen som de här frågorna börjar komma upp. Och där tror jag faktiskt att, om jag ska vara hoppfull, att pingströrelsen kommer få helt andra föredömen och inspel från helt andra håll. Mm. Pingströrelsen är ju som störst i Afrika och Sydamerika och i Asien. Och där kommer initiativ som är väldigt spännande. Mm. Ja, vi får lära oss att titta åt andra håll än mot USA. Ja, det är en viktig tanke. Spännande. Karin, vad tänker du kring så här, systemkritik? Och Ekumeniakyrkan har nyligen skrivit ett samarbetsavtal med Kristna Fredsrörelsen. Vad tänker du, vad har ni för förhoppningar på det? Vad är det ni skulle vilja vässa? Argumenten, förstås. Mm. Alltså det är ju så, det blir så mycket spännande trådar i ett sånt här samtal. Jag tänker dels, jag vill bara vända åter till det här med det lokala, det globala. Och det har ju att göra med systemen. Jag är scoutledare varje vecka och det är för att jag tror att just de där mötena, sammanhangen, när vi fostrar varandra, är så otroligt centrala och viktiga. Och det kommande släktet. Scouting är en fredsrörelse i grunden. En militär som gav upp om krig som medel att nå fred. Vilket ju kan låta logiskt. Fiolspelande barn från Japan, Suzuki-metoden, har också en sån fredslängtan i sig. Som kan man spela ihop så dödar man inte varandra. Jag tänker på Nathan Söderblom, Blom som bjöd in till Stockholmsmötet 1925. Får vi prata med varandra så dödar vi inte varandra. Då kan vi mota ett världskrig igen. Att det finns en slags, att prata med varandra är en slags grundläggande och självklar början att vara i dialog. Jag tänker också på Tina och Guds hus igen, det där att våga prata med den som inte uttrycker sin tro på det sätt jag gör eller förstår världen som jag gör. Prata med den som har en annan politisk uppfattning än jag. För att i samtalet händer någonting som i sig är fredsbevarande. Det är liksom på en liten mikronivå oss människor emellan. Men det behöver finnas till för att det här systemkritiska ska fungera. För annars blir det bara liksom plakat som kommer ut. Bort med det. Det måste grundas på något sätt i oss själva för att vi ska kunna sätta våra vektorer åt samma håll och skapa någonting. Ekumeniakyrkan som jag företräder är tycker jag, vi är förklena på att uttrycka, hitta vårt sätt att uttrycka gemensam vilja i systemförändring. Det sker väldigt mycket gott arbete och det finns väldigt mycket god vilja. Vi har ju Margareta till exempel. Men vi har inte verktygen att kanalisera det på ett bra sätt just nu i den organisation vi har. Kan ha att göra med att vi är en kyrka som omvandlades för 10 år sedan ungefär. Vi är väldigt, väldigt stolt av bara namnet Ekumeniakyrkan, ekumenik, som betyder hela den bebodda världen. Men vi någonstans vill vara en del av ett ekumeniskt samtal är ju ganska krävande. I vår teologiska grund så uttrycker vi bland annat att vi vill värna rätten och avslöja rätten, orätten, uppmuntra till delaktighet och medansvar i samhället, bidra till utjämning av världens resurser, verka för fred och försoning,
samt ta ansvar för att förvalta Guds skapelse. Väldigt krävande och kräver ju också resurser som vi idag inte riktigt har. Och människors engagemang som brister i vår kyrka. Då tänker vi inte att Kristna Fredsrörelsen ska rädda oss, men är en smart samarbetspartner för att stärka vår fredslängtan och våra fredsargument. Så det är grunden till att vi har avtalet. Det var ett långt svar. Men... ja, men jättebra. Jag tänker också så här, nu pågår COP26, vi har de här stora liksom, klimatfrågorna som kan få långt större konsekvenser än de här brutala krigen på sikt. Och kanske är det också alltså, någonstans, det är svårt så här, ja, just vad, hur ska kyrkorna uttrycka sig, men att vi behöver också säga ja. Men det handlar om prioriteringar på något sätt också i budgetmässigt. De här utmaningarna behöver mer finansiering och utifrån det så går det inte att lägga så mycket pengar på det militära. Att man kan liksom kanske också använda de frågorna där vi har väldigt tydliga ställningstaganden teologiskt och i kyrkorna och så. Till exempel från Svenska kyrkan, Ekumeniakyrkan är väldigt tydliga vad gäller klimat- och miljöfrågor. Och då skulle det kunna vara liksom en hjälp till hur ska vi navigera vad gäller NATO? Ja, 2% av militärutgifterna, ja då blir det svårt med det andra. Jag tänker på det här just hur frågorna hänger ihop och att det kanske kan finnas möjligheter i det också. Ja, de går ju inte att sära. Nej. De måste hänga samman. Och samtidigt så har vi den här liksom bedrövliga situationen. Och du sa innan, Mikael, att det kanske inte blir en förändring innan Putin dör, Kirill dör. Så, vad gäller det här, vad gäller det kriget, vad gäller Ryssland. Och sen, men samtidigt så sa du att vi måste förbereda den nya tiden. Jag ser hur du uttryckte det. Vi lever i en mörk tid, men vi behöver förbereda oss för en bättre och vara redo när generationsskiftet kommer i Ryssland. Jag tänkte också på Etty Hillesum, den holländska judinnan som mitt under andra världskriget sa att vi behöver förbereda den nya tiden inom oss. Men hur gör vi det? Hur kan vi liksom, i en mörk tid så här ändå ja, förbereda oss för att vara redo? Jag har skrivit en artikel om Lev Tolstoj och hans icke-våldstänkande. Han var den som Gandhi fick sin lära från en Tolstoj-skola där han gick då. Mandela läste ju hans bok Himmelriket var inom dig när han var fängslad på Robben Island. John Howard Yoder medgav i hans Warszawa-föreläsningar att Tolstoj som har gett hans icke-våldstänkande och så vidare. Tolstoj har ett jättestort inflytande runt om bland icke-våldstänkande. Men är ganska okänd ändå bland många. Mm. Men i Ryssland har han ett jättestort namn också. Många ryska fredsgrupper är direkt inspirerade av Tolstoj-tänkande. Men väldigt liten koppling till västvärlden. Utan de existerar som en helt egen värld av historia. Tolstojs grundhållning är att du kan inte pådyvla fred på människor. Du kan alltså inte säga till människor att den klassiska frågan kommer in någon i rummet och din mamma står där och sen så kommer du att skjuta den personen och skjuta din mamma. Tolstoj ska säga att det är en dum fråga, korkad fråga. Därför att du måste själv välja. Valet är grunden för icke-våldstänkande. Det är att jag väljer. Och Tolstoj säger alltså att om du väljer att vara kvar som militär, okej, gör det. Men säg inte att det är för att du ska beskydda människor, utan för att det är en privilegierad position för dig. Om du säger att du ska behålla ditt stora gods, säg inte att du gör det för att du ska beskydda arbetarna på godset, utan det är för att det är en privilegierad position. En sak har vi som inte kan ta sig från oss, och det är att vi kan vara ärliga. Att vi kan säga sanningen. Så här. Men i Tolstojs tänkande, att pådyvla människor, han levde i den här koppling till den ryska revolutionen och så vidare. Att pådriva människor ett icke-våldstänkande, det menar han, det går inte att göra. Det måste komma som ett fritt val. Men det är alltid det rätta valet, icke-våldstänkande. Och det här är det jag försöker jobba med i relation till Ryssland just nu, med de grupper som jag har kontakt med. Alltså nämligen det här fria valet. Det är grundläggande i det ryska samhället för att etablera ett icke-våldstänkande som rysk grund, så att säga. Idén om att ljuga inte. Var ärlig om hur läget är.
Och det är samma sak gäller för kyrkan också, att kyrkan lever i en lögn för närvarande. Så att man tror att vi ska beskydda liksom ukrainarna och vitryssarna och hålla enheten. Fast egentligen handlar om att ha en privilegierad position för Ryssland. Att ta bort de här lögnerna, det är det viktigaste, den absoluta grunden för ett icke-våldstänkande som är hållbart över tid. Att inte säga så här ska det vara, för då kommer en ny revolution som är förstörd, utan just den ärligheten. Och det är i speciellt när man är i en krigssituation som de är nu, då är sanningen det enda som återstår. Att försöka säga sanningen, det här, inte den sanningen vet vad som händer att få döda, utan just det här, alltså, det här kriget har ingen mening. Alltså, det handlar om privilegierad position för några få. I Ryssland handlar om en privilegierad situation för väldigt få. Vi pratar om inre krets som är privilegierad för det kriget. Det är det viktigaste för att bygga en framtida generation. Att byta ner de lögner som bygger upp våldet. Mm. Väldigt starkt. Det får bli slutord också i det här samtalet. Att vi får ta med oss det här. Att icke-våldet som ett barn. Och också att komma bortom lögnerna. Oavsett vilka det är. Liksom komma mer på djupet kring vad är det samma om de val vi står inför. Och det liv vi lever. Och det här att militär och krig vi såg i Afghanistan. Det löste inte situationen. Och att vi lever på rätt vis också i en lögn kring militären som en lösning. Du får väl lägga till en sak. Ja, gör det. Jag måste ändå slänga in en sak. NATO är en av dessa lögner. Ja. Alltså vi måste vara ärliga. Vad är det som är för emot NATO? Det handlar om att vi vill ha en privilegierad position för Sverige så att vi inte kan attackera det. Oavsett om det drabbar andra länder. Det är ju sanningen. Sen om vi för emot något, en annan fråga. Men åtminstone ärliga om det här handlar inte om fred i världen. Utan det handlar om att vi vill skydda oss själva. Tack. Tack så jättemycket till panelen. Tack. Vi får en applåd.